Uppgift nummer 5. Läs ekvationerna. Så vi börjar med A. A där. Så vi har 3x. Subtraherar med 12 är lika med 15. Som ni ser här, jag har negativ 12 där, jag vill inte ha den. Så jag kan addera båda led med 12. Så att den här blir 0. Så har jag bara 3x kvar är lika med 27. Och sen, jag vill inte ha 3 heller, så jag kan dividera båda led med 3. Så att det blir, den här blir 1, så har jag x är lika med 9. Så jag tittar på b. X adderar med 2x är lika med 1800. Eller 1800. Förkortar jag den, eller förenklar jag den, så får jag 3x är lika med 1800. Jag vill inte ha 3, så jag dividerar det båda led med 3. Så har jag x är lika med 600. Ska vi titta på c nu då? C är det. Vi har x dividerat med 8 är lika med 7. Jag vill inte ha 8 där, så att bli av med den. Eller göra den till 1 då. Så multiplicerar jag båda led med 8. Motsatsen till division är multiplikation. Så får jag 8x dividerat med 8 är lika med 56. Den här blir 1, så x är lika med 56. Ska vi titta på d. Så har vi x dividerat med 8 igen. Men den här gången adderar med 15 är lika med 36. Jag vill inte ha, jag börjar hela tiden, när man läser ekon, börjar hela tiden med addition och subtraktion. Så jag har plus 15 här. Jag vill inte ha den, så jag kan göra den till 0 genom att subtrahera 15 till båda led. Så den här är 0 nu. Så är det x dividerat med 8 är lika med 1, 21. Sen jag vill inte ha heller 8 där som vi gjorde i C. Vad jag kan göra är att jag multiplicerar båda led med 8. Med 8. Så att jag har 8x dividerat med 8 är lika med 160 plus 8, 168. Så den här blir 1, så x är lika med 168.